Ja, bloggen är i Platenhallen. Står här med André Bonek och Stefan Fredriksson. Yes. Två nya ansikten i Mike Hockey. Ska vi börja med dig, Stefan. Berätta din bakgrund och så. Vart du kom. Ja, Stefan Fredriksson heter jag. 25 år. Har Karlskrona IK som moderförening. Ja. Har mina tre senare så spelat Kallinge och Ronneby. Ja. I typ från två södra där. Och ja, back, rightare. Hur är det som spelare då? Ni kanske kan prata om varandra här. Jag vill ta André då så länge. Ja. Så. Ja, jag heter André Bonek, 22, kommer från Kallinge från början. Spelat sista en och en halv säsongen där fram till nu då. Mm. Också back. Ja, så det är väl det. Ja, om du får säga lite om Stefan då? Ja, duktig, spelskicklig back. Bra teknik, slitvarg. Ja. Jobbar alltid 100% för laget. André då, hur är han? Ja, André. En riktig vinnarskalle som vägrar förlora. Ja. Bra skridskoåkning, oftast rätt i banan. Bra skott har han med. Så bra första pass, enkla pass i egen zon. Bra i bägge zonerna. Och nu flyttar ni norrut då. Hur kommer det sig att ni sökte själva hit i Motala? Eller vad? Ja, med hjälp av en agent då, ska man väl säga. Så vi känner väl att vi behövde få lite mer speltid för vår egen utvecklingsskull och det fanns inte plats för det i Kallinge. Så vi kände väl att vi letade efter en liten nyhet. Men ni platsade inte riktigt i Kallinge då? Eller ja, det vet jag inte vad man ska säga. Lite. Det kanske är tränare? Ja, det är tränare som avgör vilka som ska spela. Så det, nej, men det, men vi ni kan bara, bli en tillgång här i alla fall? Det hoppas jag verkligen. Ja. Att annars hade vi inte varit här. Nej. Vi inte känna att vi kan bli en tillgång. Så det ska vi göra allt för att bli. Och ni blir spelklara, räknar ni både mot Skara redan på onsdag? Ja, vi hoppas att papporna ska bli klara till det. Så det, vi siktar på det, att vi ska kunna spela på onsdag. Och Marcus Schelin här sa att han visste vem du var i alla fall. Ja, jag var utlånad den matchen till Mjölby förra säsongen. Ja. Jag har träffat Schelin där en gång. Ja, vad vet du om Mike mer då? Inte mycket då, ska jag säga. Första gången var när vi var uppe och hälsade på honom. Första gången jag satte min fot i Motala, så det blir mycket nytt här nu. Var det nyligen ni hälsade på, så det ganska gått fort det här? Ja, det har gått väldigt fort. Vi var uppe i veckan och hälsade på redan. Ni båda två då? Ja, så det har gått fort har det gjort. Och då åkte de runt med er till Varamon och bland annat, eller brukar man göra med nyförvärv? Varamon strand brukar man visa upp, även om det är vinter nu, så brukar man visa upp det. Ja, vi har hört lite rykten av, det ska tydligen vara riktigt fint. Ja, det har det. Man ska försöka på ytspel. Men vi är rätt bortskämda. Ja, Blekinge kusten, ja det kanske. Men det är lätt fruktansvärt trevligt, det får vi utforska till sommar sen, absolut. Men hur gjorde Maj, vad gjorde ni här när ni var här då? Hur gjorde Maj för att locka hit er? Ja, det gick rätt fort. Vi tog lite vända på stan och ja, tog en kopp kaffe när vi kom in, sen visade de oss vad det var tänkt att vi skulle bo. Ja. Och sen var vi nere här i hallen lite grann, kollade runt, fick förklarat för oss hur de tänkte i föreningen, vilken satsning de ville göra. Och så allting verkade kanon, det var väldigt lockande att åka hit. Så från det att vi kom hit i onsdag så bestämde jag mig ganska snabbt på torsdag sen att jag ville prova på lyckan här uppe, och det känns. Men ni blir kombo, så kommer ni dela lägenhet eller? Ja. Vi får. Det många. Ni känner varandra bra. Ni känner varandra bra. Vi gör verkligen. Ja. Nej, det blir valet här. Ja, men det är bara säsongen ut till att börja med då? Ja, vi kände vi tar de här månaderna och prova på lite grann och se hur man trivs i föreningen och i stan och allting runt omkring. Det kändes som en bra start att börja med den här säsongen ut. Vad vet du om Motala idrotten då i övrigt? Ingenting. Jag vet ingenting om idrotten, ingenting om staden, så det är helt nytt. Vi ska ut och se. Det är bandy och speedway som hetas. Fotbollen gick upp i ettan då. Ja, speedway intresserar mig så mycket, men vad säger du om det? Ja, nej, det är väl. Vad är du intresserad av med hockey? Det är väl bandyn jag har hört som fotbollen lite, sa de grabbarna att det är stort här, sa de. Så det. Vi hoppas vi kan locka hit lite folk nu under kvalet och så, playoff om vi spelar bra. Ja, tyvärr, nu leder ju MIFC, men tyvärr lockar de inte mer än 200-300, har de ju inte gjort. Men i playoff kan man ju hoppas att det kommer lite mer. Ja, vi hoppas att det kommer lite folk här. Sen kan vi bli lite tryckande. Ska vi väl se och ta med André på någon golfbana så han får slå bort lite bollar här uppe. Ja, spelar ni golf? Ja, vi spelar lite golf för sommaren. Heter det väl, mer eller mindre. Så det. Nej, men det finns ju gott om golfbana här runt omkring, men kupera där ännu. Ja, vi får ta med golfklubben upp nästa gång vi kommer hit. Många i laget som spelar golf eller? Ja, vi var ett gäng nere i Kallinge i sommar som
var ute säkert 3-4 runder i veckan. Aha, så det var skön avkoppling och snacka lite skit. Och... Men jag tänkte här i maj, får ni kollat om det? Nej, det har vi inte gjort. Nej, vi kom idag så vi har inte hunnit kommit så långt än riktigt. Så vi kommer upp i eftermiddag nu. Så vi har inte ni kanske så om ni kommer från Mjölby och ni vill då ser ni golfbanan där. Ja, vi kör förbi någon skjuts i alla fall. Så. Ja, vi vill synas mer så välkomna till Motala för att säga. Tack så jättemycket. Ha det bra. Tack så mycket. Hej.